Men vad tänker du göra? Ta livet av mig. Eller köpa popcorn. Jag får se vad jag tänker när kommer det. Kommer ni polisbil? Ja, varför kom Kekkonen i egen tågvagn? Varför kom Jesus ridande på en åsna? Gustav! Förstår du vad du har gjort? Du har blåst liv i död. Du har öppnat puppan och låtit fjärilen flyga fritt. Du har räddat Östersjön från utarmning. Ja, nej men okej, det sista kanske hamnar lite bredvid. Kul att det gick bra då. Kul att det gick bra. Tror du det var Gud sa till Jesus efter uppståndelsen? Kul att det gick bra. Ja, jag har ju lite svårt att förstå vad det har med det här att göra. Ja, jag förstår att du har svårt för det, John. Lika väl som jag förstår att du har svårt att förstå slutet på Djungelboken. Varför Mowgli var tvungen att lämna sina vänner? Ja, det var inte jag som hade problem med det, Gustav. Det var du som satt och grät. Ja, jag sticker till Emma. Älskade Lina. Lyssna nu. Det är inte lätt att vara två. Nej, det är därför vi hela tiden försöker se till att vi är flera, Emma. Nej, förlåt. Jag försöker bara hjälpa till. Det är bara en krusning. Mm. Och det som du uppfattar som en krusning, det är egentligen en 30 meter... Nej, men Gustav... Ja, nej, förlåt. Nej, men jag kan titta om det är något kul på tv. Kan? Nej, men det är klart att du inte kan nu. Hjälp till istället. Kom ett eget exempel. Hålla på och jamsa med mig. Okej, okej. Lyssna nu, Lina. Lyssna nu. Det är så här, förstår du. När man är riktigt kär och känner att kärleken är, den är så där väldigt stark. Ja. Då finns det, gumman, väldigt mycket som man kan skita i. Jag tittar på mamma här, exempelvis. Jag har ju en del dåliga egenskaper. Jag har ganska många dåliga egenskaper. Men det skiter hon i. Men mammas dåliga egenskaper då? Ja, exempelvis det här med att hon vet så väldigt väl hur allting ska vara och se ut. Visst? Och sen är hon lite orörlig i hjärnan när det gäller att tänka nytt. Vadå orörlig i hjärnan? Men gumman, alltså en sån här idé som det här med pepparkaksformarna, va? En sån tanke skulle aldrig få fart i din hjärna. Nähe, och är det... Ja, exempelvis det här med att hon vet så väldigt väl hur allting ska vara. Så jag ser fram emot det. Vad ska du göra där? Jag ska döma en fotbollsmatch. Gretas lag spelar i final och jag har fått förtroendet att övervaka dem. Mm-hmm. Och vem övervakar dig? Ja, vad hade du tänkt, Greta? Har du något uppslag, eller? Men det kommer vara massa föräldrar där, så det blir svårt för dig att hitta på något. Ja, bra. Det sa de till Svartenbrandt också, men vissa människor går inte att stoppa. Hur mycket vill ni vinna med, då? Hej! Hur gick det? 3-2, om du frågar mig. Vadå om vi frågar dig? Tränarna avbröt matchen. Den måste spelas om. Och varför det? Därför att domaren inte får göra mål. Ja, det där bestämmer jag, för jag är domare. Det finns regler även för domarna som fotbollsförbundet har bestämt. Ja. Ja, det finns regler för allting om vi ska ha den diskussionen. Men att du inte kunde låta flickorna spela boll i fredag. Nej, men jag stod ensam framför öppet mål. Blir du ledsen nu då, Greta? Nej, egentligen inte. Det var rätt kul. Tränaren jagade Gustav. Ja. Ja, jag gjorde några segertecken som tydligen stack i ögonen på dem. Varför ställer du klockan? Du har ju ingen jobb. Du behöver ju inte gå upp. Jag måste ta ut osten ur kylen så den hinner bli varm. Jag hatar kalla ostskivor till frukost. Mm, jag förstår. Inget ekologiskt bara. Vad sa du? Men det hör man ju, det är äckligare. Men hur många gånger ska jag behöva förklara för dig att det smakar exakt likadant? Det är bara tillverkningsprocessen som är mindre skadlig för miljön. Tråk. Ja. Jag inser att jag får dra allt det där för dig en annan gång. Ja, vi ses om en timme, du. Jag tycker att det är tråkigt att vara ifrån dig, Gustav. Såklart du gör. Jag är ju världens roligaste farbror. Det är meningen att du ska säga att du tycker att det är tråkigt att vara ifrån mig också. Greta, jag vägrar vara ifrån dig. Det är därför jag ser till att vi träffas så här.